Johnny var en ängel, helt klädd i svart. Han ville vara ett ö, var i vira natt. Han visste vad de bodde och vad de höll till. Han kände även Oskar och Buffalo Bill. Johnny, vad gör du? Han var en ängel, oh, en sån ängel. Johnny, vad gör du? Han var en ängel, oh, en sån ängel. Så en kväll när Johnny skulle ut så sa hans mamma med där på rösten till Johnny. Johnny, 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 vad ska du ut och göra? Jag blev så orolig för dem. Johnny, han sa bara ut. Johnny gjorde ett inkäck, bensinmacken. Det skulle han se om, de hade alla på det. Så BNGK om Johnny Båge drog iväg. Men vägen krökte och i vägen stod ett trä. Johnny, vad gör du? Han var en ängel, oh, en sån ängel. Johnny, vad gör du? Han var en ängel, oh, en sån ängel. Johnny flög upp till Sankte Per. Men Per sa bara, Johnny, vad gör du här? Du får gå ett par trappor ner. Där finns det plats till många, många fler. Johnny, vad gör du? Han var en ängel, who en sån ängel. Johnny, vad gör du? Han var en ängel, who en sån ängel. Johnny, vad gör du? Han var en ängel, who en sån ängel. Johnny, vad gör du? Han var en ängel, who en sån ängel. Johnny, vad gör du? Det är bara att hålla i bakgrunden så låter det Carina. Hej!